Och fan, har jag en bakom, jag kommer bara lobba över den och lägga den. Perfekt, kan jag bara lägga in på ett mål. Han bara tar tavlan bara. Det är ingen jävla lek! Ja! Sett mycket hockey. Vi ses på matchen. Tja, jag heter Christian Eklund. Folk kallar mig för Fimpen. Jag har spelat 400... Det där kan ni. Förra året var jag runt i Hockeysverige och besökte alla klubbar. Men jag har, trot eller ej, aldrig sett en SHL-match någon annanstans än i Stockholm. Så nu ska jag ut på en resa igen. Från Malmö i söder till Luleå i norr och gå på match. Det blir häng med spelare, utmaningar med klubblegendarer och en massa härliga möten. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Oskarshamn. Poängkungen är tillbaka. Ja, det är faktiskt sant. 2001 vann jag den interna poängligan här i Småland. Det var som man brukar säga, en annan hockey på den tiden. Nu är jag här för att kolla om direkt till en plats på Wall of Fame. Ducka för lite paddelbollar, bli guidad i omklädningsrummet av gamle goe Salle och se om saker och ting är sig likt. Sen ska jag förstås kolla match. Vi får se om någon känner igen den. Då har vi kommit till Oskarshamn. Det är ett litet speciellt avsnitt det här. Både för att jag har spelat här för 100 år sedan. Och de var inte med förra säsongen. Så att vi kommer göra ett litet typ avsnitt som förra året. Nu är arenan helt ombyggd sedan jag var här. Men vi kan väl ta en runda i hallen här. Jag var här 2001. Så det är ett bra tag sedan som man var på... Vattenrutsch. Det är ingen annan arena vad jag vet i hela SHL. Vattenrutschkana. Big screen TV. Åh, kolla. De har kvar tartanbanorna. Här har man gjort många löpmeter. Wall of Fame. Man kan ju tycka att en Christian Eklund borde kunna ha hängt här någonstans. Jag har ändå vunnit poängligan i Oskarshamn i Allsvenskan, men det är tydligen inte så viktigt. Det är viktigt att man har lirat här i 21 år. Det är lite så här tunnelbanekänsla. Man går den här gången i tunnelbanan. Alexander Johansson som kommer hjälpa mig lite hemligt, så jag pratar lite tyst. Men han ska hjälpa mig i utmaningen. Han hänger där. Fredrik Jansson har jag spelat med, nummer 15. Gustafsson, vem är det? Det är Thomas Gustafsson. Skämtar du? Alex, Freddy Jansson och Thomas Gustafsson. Bara en säsong med mig, sen var bara... Inga problem. Det är samma med Falken och Kjall och grabbarna. Jag vet inte hur många man har skickat till landslag upp i taket. Och... Det är inte många lag som har en sån här heller. Det tycker jag är lite underskattat. Är man lite törstig så kan man liksom, behöver man inte sitta här och dricka. Då kan man dra med en sån här jäveln. Så kan man gå hit och liksom så här. Ta en sipp. Och så stänga av. Ålund. Ska du ha? Jag förstår inte att inte fler lag har den här. Det kommer problem för bortalaget imorgon. Snacka om att känna sig utanför laget på den här platsen. Man får liksom stå så här. Du är ändå i båset. Men du får ju liksom... Om du är på bänken, visst det är en sak. Men sen så... När man är så långt borta. Extra forward. Stå så här. Om man ska in bara... Tänk dig tre perioder så här. Jag har faktiskt en rolig historia. Jag vet inte vilka vi mötte. Vi mötte lagen jag spelade i Oskarshamn. Men galen jävla kanadensare. Jag hade slagit så här, men vet man har slagits som man inte får göra såklart. Så gav inte ens. Han började jaga mig. Båda fick ju matchstraff. Så jag åker ut gärna där och han bara jagar mig hela vägen. Jag tänkte så här, han skämtar nog. Och sen så här, det här snubben är inte på riktigt. Så jag får kuta in.
Då hade vi omklädningsrum under den här läktaren. Så kuta in. Han är kanske 2 meter bakom och får stänga och låsa in mig. Så står han och dunkar i. Det är inte ett av mina stoltaste ögonblick, men jag gjorde vad som behövdes för att överleva. Annars kanske inte jag varit här idag. Nu är vi på väg att hälsa på Salle. Som jag sa, det är lite annorlunda program. Vi har ju inte varit i Oskarshamn förut, så då vill man ju såklart se omklädningsrummet. Så vi går och kollar om... Ta gärna en film på det här lilla vaktmästeriet. Är inte sliprummet integrerat med omklädningsrummet? Nej, inte här. Men du skulle behöva gå ända hit. Visst, långt. Tjena, Gud. Bra. Ja, välkommen. Det här är Johannes Salmonsson. Jag tog hand om Salle när han var vims i liten junis i Djurgården för en herrans massa år sedan. Nu är han en rutinerad 33-åring som har representerat hela 7 stycken SHL-klubbar. Hur då? Nyplastare. Det går ingen nöd på Oskarshamn nu. Nej, fan, det är bra grejer alltså. Vad är dina? Mina sparkar längst upp här. Oj, oj. Jag har fått riktigt fina klubbar faktiskt. Högsta står ju... Levins. Mina barn heter Levi och Vins. Ah, smart tänkt. Ja, men en halvfet AOL-jänke som har kommit. Lovens, smart Lovens. Det här kanske inte alla vet vad det är för någonting. De här, inte den här, det är en kylskåp, men det där. Ja. Här ställer man alltså in. Här ställer man in skridskorna i en ugn. Ja, värmer på dem så de passar. Så de värmer här och sen drar man på dem så blir det rätt. Ja. Hur många får man ha i istället? Jag vet inte, jag har 6. 6? Det är lite för mycket kanske. Ja, det är... Det är lite, vet du, de blir lite så mjuka, du vet. Ja, de är inte helt, liksom, de är inte redo att vaskas, men... Det här hade de inte förra året. Då såg klubbställen ut så här i Allsvenskan. En som stod så där. Men nu är det SHL. Då fyller man upp. Här är DJ Boss. Det är Benny som har beställt. Det är Henke Nilsson. Vår fystränning ser exakt ut som dig för övrigt. Vadå? Nej, men han är så sjukt lika. Hur? Alltså helt sjukt. Han... Borde klippa in en bild på honom. Ja, det kommer vi göra. Han måste José. José heter han. Ja, lika påminner om dig som person. Han får säkert mycket modellkontrakt när jag... Och ni är också kallbad. Ja, det ser jag värsting. Ja, men det där är ändå inte... Jag sa det förra året. Det där är bättre än några vi har sett förra året. Kolla kallbadet. Det är riktigt fint. Nu är det upp och ner, ifall det är någon som inte fattar det så. Är det här då? Är du till arenan? Jag tror det. Så möjligheterna finns bakom denna dörr. Du har aldrig gått ut här. Det är ju skönt om möjligheterna. Med ett kikål. Oh! Här måste jag visa. Möjligheterna till mig finns bakom denna dörr. Du kan bli vaktis om du har tur. Vanligt. Samma vanliga mattan. Helig. Vad är det för? Märket är det en böt på 500 tror jag. 500? Jag vet inte. Simon Dupré, han går förbi varje dag. Men han får fortfarande pengar för NHL, så det är lugnt. Var är din plats? Jag sitter här. Jävligt bra hörn här. Vadå, lite, är det? Men det är mycket rutin, lite gubbigt. Vad är det för surr då? Det är inte någon Pärlars Hotel. Torp snackar ju bara, liksom, han är jägare. Ah, ja, det är bara... Han spelar ju bara hockey för att kunna köpa nya bussor. Typ för att köpa nya liksom, snygga jägarskjortor. Ah. Arsi Pisspassinen. Pisspassinen. Arsi Pisspassinen. Ja, men han spelar ju gott. Han är fin. Han är som en liten farsa. Han är en legend där. Utmaningsdags i Oskarshamn. Nu så har ni börjat förstått att jag kommer alltid ha en legend med mig. Och den här gången är lite extra speciellt, för jag och den här killen har spelat ihop i Oskarshamn och han hänger i taket. Alexander Johansson. Välkommen. Tackar, tackar. Det här är Alexander Johansson. Han gjorde 12 raka säsonger i Oskarshamn under 00-talet och hänger nu i taket. 2001 hade han äran att kampera ihop med Eder Fimp.
Det var ett tag sedan vi lirade här i. Ja, det kan man säga. Är det 18 år sedan eller vad fan blir det? Nej, 17. Ja. Där någonstans. Någonstans där. Det var fina. Jag såg att det var tre stycken som hängde i taket från våran. Ja, vårt år. Det måste ha något med att du var här då, att du fick upp oss i taket. Ja, det måste vara. Tror du inte det? Var inte de tränare som fick sparken också? Eller? Matte Heikkilä. Ja, så var det. Ja, det var. Kommer du vara nu med när jag stod här och sa så här. Jävla Matte Heikkilä, han måste få bort och så bara komma rakt ut ur duschen. Ja, jag vet. Precis bakom. Och bara känna så här, fint, nu måste jag säga. Så jag vände mig bara. Skämta Matte. Sen fick han ju kicka typ två dagar efter. Men han hade ju en genomgång i powerplay någon gång med. Då var det jag, Robert Olsson, som tränare nu i Djurgården. Ja. Då sitter han med powerplay genomgång och säger Robban skulle vara bakom mål. Så skulle Robban skämta lite så här. Ja fan, har jag en bakom mål? Jag kommer bara lobba över den och lägga den. Perfekt, så kan jag bara lägga den på ett mål. Han bara tar tavlan bara. Det är ingen jävla lyck! Alltså jävla. Han var lite lynnig. Det här är ju faktiskt från, kan det vara från 99-00-01 någonstans. Jag har lirat med den där axelskydden kan man säga. Vad säger du? Jag har till och med spelat i axelskydden. Ja, det är fint ju. Jofa 7000, det är ingen skidgrej. Alltså. Det är NHL också. Du ska inte behöva vara tröjlös såklart. Så har vi klippt upp oj, en liten. Oj. Klippt upp. Vi har tryckt upp en liten snygging. Det här är back to den var ju ruggigt fin alltså. Ja, det här är ingenting man. Fint. Det här är få förunnat. Ja, det är det faktiskt. Fint. Så här. Utmaningen. Kommer behöva en sån här. Mm. Med galler. Och ser det en jäkla massa såna här grejer här i. Paddelbollar. Vi ska skjuta sönder de här grabbarna. Ja, det gör vi. Absolut. Så sikta inte på några mjukdelar, för de har maximum. Men du, jag går ut och värmer upp dem lite så syns vi där ute. Ja, vi gör det. Absolut. Kalas. Det här är Arsi Pispanen och Joakim Thelin. Arsi gör sin sjunde säsong i klubben, medan Thelin är inne på sin andra. Hoppas de inte är så pricksäkra. Ja, välkomna grabbar. Tack. Till utmaningen. Tack. Det är inte många som har haft chans mot mig i de här utmaningarna. Och det är lite uppgraderat i år. Jag kommer ju inte vara själv som ni två, såklart. Ett tips inför utmaningen. Var väl skyddad. Är någon av er duktig på att täcka skott? Ja. Nej. Nej, bra. Det är inte bra att täcka skott här. Nej, verkligen inte. Så det är bra om man är dålig på det här. Men jag ska som sagt inte vara själv. Jag har en kille som hänger i taket som kommer här. Välkommen! Här vet du, kolla. Oj. Stabilt. Det är det bara skärpningen, så annars torskar vi kommer hissa ner flaggan. Det sa ju Arne till mig. Jag var på gång förut kan jag säga. The Matrix har vi döpt utmaningen till. Paddelbollar, konor, gallerhjälm för erans skull eftersom det är match imorgon. Hade vi en träff eller? Du kom vinande rätt bra. Ja, det gjorde du. Det är så jävla fint att du lobbade en boll. Jag bara, fan vad dum man är. Jag tog och kom bak. Åh, fan vad jobbigt. Men ligga lågt var ganska smart. Ja, det var jobbigt. Nej, åka så här var smart. Ja. Åk så här grabbar, det var skitsmart. Ja. Nej! Helvete.
Oj! Oh! Yes! Kul utmaning var i alla fall. Ja, det är väl ändå lite skönt att få växa upp smågrävarna på. Det ni har emot det var ju, om man ser bara ser så här, det är en size alltså. Det är mycket mer träffyta. Ja, vi har respekt för lite äldre människor. Ja, jag såg att du gjorde det så här en gång och tog mig flippa på. Jag utnämnde ändå oss till segre på den här. Och Alex får väl hänga kvar i taket, va? Efter den här uppvisningen. Ja. Absolut, det är ingen så här. Nej. Hörrni, tack som fan för att du kunde ställa upp och köra. Tack Alex. Tack. Sådär ja. Äntligen en seger i utmaningen. Dags att jogga ner lite innan läggdags. Imorgon blir det åka av. Varje dag ner och hämta vatten, hinka upp, lägga på två sådana ok och så gick jag hela vägen upp. Du satte inte sånt avtryck här. Nej, tydligen inte. Han har legat här säkert i 3 dagar. Eller sen förra matchen. När spelade de hemma sist? Som sagt, jag hade lite tid över så jag slängde ihop min Picasso-tolkning till laget. Det skänkte jag när jag lämnade laget.